Egentligen så är det så att man inte får öppna några luckor i förväg. Men det kan vara svårt att låta bli. Gra, det står en stöddig blomma innanför dörren. Gra. Så stod ni och öppnade dörren för att visa blomman. Konstigt ställe för blommor att växa på. Men Ludde! Du dukar med festkopparna idag. Ja, idag ska vi dricka ur bästa servisen. Har nämligen en överraskning åt er. Det är väl inte julafton ännu, eller? Tomten kommer inte alls genom skorsten. Vad förr i världen. Var kommer den ner ifrån då? Sopnekastet. Gör den. Tomten ska ju komma genom fönstret med renar. Här brukar jag dyka. Havet valdes varmt och jag simmade 9 simtag under vattnet. Rulle! Vad har du på fötterna? Har du sprungit ut i bara 3 skorna nu igen? Jag tänkte just att gå in och byta nu. Hallå! Hallå! Tack så mycket för att jag fick följa med. Ja, varsågod. Vem är du då? Va? Vem är du? Jag heter Allan Fel. De kallar mig för farbror Fel. Nej, där är ju äntligen. Tänk, här har jag suttit och verkat och väntat på att klockan skulle bli 6 så att vi fick börja. Ja, och idag förstår. Tänk, idag då hade jag tänkt. Nej, men i hela friden, men kan det vara... Det är mera svar. Fel. Det är inte fel egentligen, men det är inte så bra. Jag har kommit på det fiffigaste. Bort. Strutsen bort. Rädda människan! Det måste du bli. Strutsen bort. Är inte det fiffigt alltså? Nej, men vad ledsen du låter. Nej, men lilla julmaskinen, du ska inte vara ledsen. Nu ska vi prata om advent.